tankar att det är må lära och joj, gossen. Jag tjoj bada jo, no godo la jo, gono de ra voda väljo lullull. Vad ska jag... Ola, Conny, får du inte fram något ljud? Jo, jag försöker köra i den tonarten de har. Pröva jag. En stark Norge-historia. Premiär måndag klockan 8 i kanal 5.